Vi som står bakom Swedish Industry Database är Norden affärsutveckling inom nätverket för vindbruk. Triple Stilix i Bergslagsregionen, Power West i Västra Götaland och Regionförbundet i Kalmar län. Här samlar vi vindkraftsindustrin i Sverige för nya, fler och bättre affärer, och Swid lanseras nu för vindbranschen. Det är idag det händer. Vi inviger databasen för svensk vindindustri. Den har fått en egen plats i Sverige. Alla våra listor med företagskontakter, all vår kunskap om vår regionala industri. Jo, vi gör någonting mycket bättre tillsammans. Så idag lanserar vi Swid, Swedish Wind Industry Database. Vi ser en sån här databas nu som en möjlighet att komma närmare intressanta aktörer och självklart också vara där på plats själva som företag. Swedish Wind Industry Database kommer till vara ett hjälpmedel för oss när vi ska söka nya leverantörer. Egentligen oavsett i vilken del i vårt företag och när vi ska till nya geografiska områden. Den här databasen är jättebra för oss som är nya i branschen. Dels för att vi ska kunna hitta nya kunder och naturligtvis för att kunder ska hitta oss. Här är vår databas. Här kan vi söka de olika aktörer inom vindkraftbranschen i Sverige. Till exempel om du söker vindkrafttillverkare som är etablerade i Sverige, så klickar vi i den här kategorin. Då får vi en resultatlista som listar ut alla de här aktörerna man söker.